Sofieberg, Högmora, Huddinge. Det är måndag den 24 juli år 2017. Här håller de på och pålar för min brors hus som ska vara klart i början på oktober. Hur många pålar de måste slå ner, det är lite oklart. Här har vi trädgården, lök, morötter, tomater, solrosor, potatis, gurka. Och tydligen ska den här jordhögen här som de har grävt upp, den ska vara borta på måndag nästa vecka då. Så nu gör de alltså grunden här, för det är tydligen en massa lera under. För att husen ska stå stabilt så måste de påla. Längst till höger har vi Dagan, min bror, som står och kollar. Och nu lassar han på här ytterligare stålrör som han ska slå ner i marken. Här har vi ett av våra fruktträd. Här har vi plommon på det här trädet, vill jag minnas. Körsbär där, päron, äpplen och sen vart ju vårt körsbärsträd längst bort nedsågat. För att där skulle det gå rör för avlopp och el. Det kommer väl låta här, så... Nu får man hålla för öronen här. Den här gick ju fort jämfört med de andra. Åh, körsbär! De var goda. Men fast lite sura, men Dragan, var är körsbärsträdet? Det är borta! Oj. Ja, jag såg det. Det gick ju jättefort. Det måste ha varit lera bara där.
Ja, de lägger på, de lägger till en till va på den. Mm. Oj. Högmoda ringväg 8-26. Och här är börjar Miltons väg, eller avslutas 9-23. Här är körsbärsträdet. Jag tror jag ska ta ett smaka på ett körsbärsträd. Oj. Kanske godare körsbär här då. Mm. Mm. Här var det Biggaroer. De var jättegoda. Ja, här är entrén till vår tomt. Undrar om den här töjan kommer ta sig. Faktiskt, lite fina blommor. Sen, undrar vad de här märkningarna är till för. Just det, vi skulle kanske stänga grillen.
Så. Här mellan de här två töjorna hade vi tidigare en trän faktiskt. Det var därför vi planterade dem när Felix och Ida var små. Ena tillhör Felix och ena tillhör Ida. Nu kommer jag inte ihåg vem som var vems. Men... här är farsans container med lite verktyg och sånt där. Det här ståtliga trädet. Och sen har vi det här äppelträdet. Vi flyttade, har det tagit sig? Den ser ut att den får kämpa faktiskt. Den har fått gula blad. Det är nog tveksamt. Alltså, det var ju... en grävskopa som hjälpte oss flytta där och gräva ett stort hål i marken här, men jag vet inte. Den kommer nog inte få äpplen i år än. Ja, vi hoppas att den klarar sig. Här är vi friggebord. Kan vi gå in och kolla? En röd ros. Två vita rosor. Inspelat måndagen. Inspelat måndagen den 24 juli år 2017, klockan är 6:09. Klart slut.